Så, jättekul att vi sitter här och ska prata kring utvecklande ledarskap idag. Varför vi har valt utvecklande ledarskap som den ledarskapsprofil som vi faktiskt har valt. Och hur vi jobbar med det. Vad säger du, Alf? Du har jobbat länge med utvecklande ledarskap. Ja, det har vi gjort, du och jag framför allt. Och det har blivit mer och mer det här. Så, det är så många modeller idag. Det finns så många koncept. Och det, men det utvecklande ledarskapet är så pass enkelt och förståeligt. Och det handlar ju hela tiden om beteendemässiga utmaningar, förändringar som vi alla kan jobba med. Så det utvecklande ledarskapet är verkligen en utvecklande del där jag kan jobba vidare. Därför jag tycker att det känns genuint, autentiskt och det är trovärdigt. Mm. Vad säger du, Vaj? Du är ju också nyss blivit handledare, du har gått utbildningen. Och vad var det som gjorde att du valde att bli handledare? Jo, jag valde det för att först och främst är jag väldigt intresserad av just ledarskap och vad ett utvecklande ledarskap kan göra för individen och även för verksamheten. Vilka goda resultat som kan ske. Sen så när jag kom i kontakt med den här utvecklande ledarskap, själva den modellen, så såg jag, den tilltalar mig väldigt mycket, just den modellen och alla de verktygen som det innehåller. Så det är en del. Sen så är jag ju väldigt driven just när det gäller utveckling och se andra människor utvecklas. Och du, Diana, hur tänker du kring det här med utvecklande ledarskap som har så lång och gedigen erfarenhet och jobbar med andra koncept? Vad är det som driver dig vidare i det utvecklande ledarskapet, att hela tiden jobba med det men också vara med i utvecklingen? Jag tycker att det utvecklande ledarskapet är så brett. För det första så handlar det ju om att få insikt kring egna beteenden. Och jag tänker, vi har ju pratat jättemycket kring det här med självledarskap. Hur viktigt det är att kunna leda sig själv innan man leder andra. Men jag tänker också att det finns andra aspekter där utvecklande ledarskap kan användas. Som till exempel utvecklande föräldraskap. Hur uppfostrar jag mina barn? Vad är det för typ av ledarskap jag har gentemot barnen? För det har bärighet på allt egentligen. Och sen gillar jag att det är forskning som pågår hela tiden ifrån Försvarshögskolan. Mm. Vad tänker ni kring hur vi ska kunna utveckla liksom oss själva vidare med tanke på utvecklande ledarskap? Alf, vad tänker du? Ja, jag tänker och har tänkt en del på det. Och jag ser ju det här när vi jobbar med chefer, ledare, men också med medarbetare. Vad är det som utvecklar deras beteende? Så att vi får det här mötet mellan det utvecklande ledarskapet och medarbetarskapet. Det ser jag liksom är en klar del som vi synkar ihop mer och mer, men det behöver bli tydligare. Så där ser jag en mycket viktig del som vi behöver jobba vidare med. Ja, jättebra. Vad tänker du, Vaj? Jo, men jag tänker kring så här, alltså att jag har ju precis gått den här handledarkursen. Ja. Och för mig är det nu viktigt att ordentligt sätta sig in i själva materialet och samtidigt jobba med mig själv. Så att jag tror att ett ledarskap är ju en pågående process. Och då är det viktigt också, som du var inne på, det här med självledarskapet och mitt eget. Så först och främst med att landa i det här och navigera i det och hitta min roll i det hela, så att säga. Och jag tänker vad gäller utveckling att vi ska försöka ha ännu fler öppna kurser där vi kan genomföra, alltså vi är ju handledare alla tre och ni är ju några av dem som vi jobbar tillsammans med när vi har våra öppna kurser. Och de som går de här öppna kurserna, vill du berätta lite kring dem, Alf? Ja, alltså de öppna kurserna som skiljer sig från de som vi har företagsanpassade, det är ju det att här får ju deltagarna möjlighet av flera olika verksamhetsområden, olika utmaningar. De får också
lära av varandra och se hur det utvecklande ledarskapet kan ge resultat, som du var inne på, varje, vad får det för nytta och så vidare. Så det, de öppna kurserna tycker jag blir mer dynamiska. Där utbytet, det bildas nätverk på ett annorlunda sätt. Vi förvisso görs ju det i de företag som passar, men just de öppna tycker jag lyfter sig lite grann. Ja, och jag tänker också att den stora fördelen är att vi har dels olika typer av företagare som kommer. Vi har personer eller individer som kanske inte är chefer, ledare än så länge. Eller så är de bara ledare, men de är inte chefer. Men de vill. Och framförallt så vill de ju utveckla sig själva till att bli bättre som ledare och mer kanske autentiska. Men sen har vi också många kommunala chefer på olika nivåer. Och ibland så kommer också regionchefer, alltså regionala chefer. Och den dynamiken är ju intressant. Hörrni, det jag tänker på nu, det är lite granna vad utvecklande ledarskapet kan göra i en organisation. För jag menar, nu pratade vi alldeles nyss om öppna kurser, men vi jobbar ju väldigt ofta i organisationer där vi kanske för ner det utvecklande ledarskapet genom alla led i en organisation från högsta chefsnivå ner till medarbetarnivå. Vad tänker du om det, Alf? Ja, och där kommer ju det indirekta ledarskapet in, om vi nu tittar uppifrån högsta ledningsnivå och styrelse, ja, vd, CEOs. Men det är också det där, hur får man det här att hela tiden gå ner? Ambassadörerna, beteendena, tankarna, så vi får en kultur. Och i det här så ser vi att utvecklande ledarskap och det indirekta ledarskapet binder samman. Men att vi också där får struktur till att skapa en kultur. Så att vi i organisationen skapar en ledarkultur. Där ser jag det också, att utvecklande ledarskap gör det enkelt. Och jag tänker på dig, Vaj. Du som är ny, det är jättespännande att höra hur du tänker. Vad tror du, eller tänker du, kan vara fördelen att faktiskt ha utvecklande ledarskap som en ledarskapsfilosofi som hela organisationen har? Jag tänker att först och främst är ju allting i, alltså det bygger ju på forskningsbaserat, inte bara taget i luften, den här ledarskapsmodellen. Det ligger mycket bakom det. Och sen så just att den ger väldigt, om du applicerar den här modellen och jobbar med den och skapar en kultur, det gillar jag, det här kultur, du skapar en kultur kring på arbetsplatsen och ledarskapet, så ger den väldigt mycket positiva effekter. Det är att du ser människor också som skapar resultat. Det blir en tydlighet. Det finns mycket, mycket, mycket bra verktyg i den här utvecklande ledarskap också, som du kan använda dig av. Så att jag ser så mycket, mycket fördelar. Alltså hur du som organisation, individ, medarbetare kan växa i det här. Vilket på sin tur skapar positiva resultat också. Mm. Och jag tänker faktiskt lite grann kring det vi i forskningen också säger, att bad is stronger than good. Det här att hur gör vi för att plocka bort så mycket av de destruktiva ledarskapsbeteendena som möjligt? Alltså till förmån egentligen för de positiva ledarskapsdelarna. Och jag tänker också på, Nu får jag ju Putin i huvudet och lite andra ledare som kanske inte har det ledarskapet som i varje fall jag hade föredragit. Utan jag tänker att om vi försöker att vara utvecklande så mycket som möjligt, så dels mår ju våra medarbetare mycket bättre när vi har ett utvecklande ledarskap. Men organisationen levererar ju ett bättre resultat. Och vem kan säga emot det? Vad tänker ni om det? Ja, men jag sitter med samma tankar som dig, och det som kommer upp hos mig nu, det är ju det här med tillit. Det pratas mycket om tillitsbaserat ledarskap. Vi ska skapa tillit, men med att vara autentisk, som det utvecklande ledarskapet ger mig möjlighet att vara.
att vara trovärdig, autentisk, ja, men då får vi tilliten. Vi får tillit till medarbetarna, vi får tillit inom organisationen med mera. Och det ger ju, vilket forskningen säger, engagemang. Mm. Helt plötsligt så börjar vi lita på varandra igen. Vi börjar liksom, ja men vi menar väl och man har inte en massa olika konstiga tankar omkring, jaha nu har de varit på kurs igen. Nej, nej, utan de faktiskt har tagit till sig det här. Och det är det jag tycker vi ser också när vi får återkopplingar. Att ja, det tar ett tag, men helt plötsligt så börjar man att lita på varandra. För de är trovärdiga. Ja. Innan jag lämnar över ordet till dig, jag vill bara säga det här också, att vikten av att inte straffbelägga. Alltså det är tillåtet när vi är stressade till exempel att åka ner i det destruktiva och framförallt i låt-gå-beteenden kanske. Men jag tänker på det och försöker förändra det i så stor grad som möjligt. Jag gillar just det här att man inte skuldbelägger människor. För vi är ju bara människor. Mm. Vad tänker du vidare på det, Baj? Ja, det här tycker jag är väldigt intressant just med det här som vi är inne på, destruktiva ledarskapet. Så mycket lite kanske hemskt det kan göra för organisationen, för individer. Så mycket oreda det kan skapa. Mm. Och jag tänker på också tillbaka till det här självledarskap. För de här, jag tänker på de här två benen som finns i utvecklande ledarskap också. De här, just med den här, din egen självinsikt, din egen resa. Ja. Som är så viktig att göra. Jag tror att många människor kanske inte är medvetna om sina egna beteenden. Mm. För du har gjort dem och du har gjort på ett sätt och det fungerar och organisationen för dig framåt. Men här får du också en chans på den här kursen att göra en resa i dig själv och se in på dig själv också, den här 360-utvärdering som du får på ditt ledarskap. Ger dig också väldigt många verktyg som du inte skulle kanske få annat i din, på en vanlig kurs, om jag uttrycker mig så. Och det tilltalar mig väldigt mycket. Mm. Så att om vi nu ska lämna några slutliga tankar till våra tittare. Varför jag vill ha utvecklande ledarskap som min ledarskapsmodell och varför andra kanske kan gå den. Behöver gå den kanske. Vad skulle det vara för slutord du tänker på, Alf? Tre nivåer. Jag börjar med ditt varje, självinsikten och skapa en trygghet. För när jag trygger mig själv, då utstrålar jag trygghet. Och då ger jag trygghet till min grupp som blir trygg i sig. Vi får ett engagemang, vi får folk som kommer till jobbet för att det är kul. De är engagerade. Och det här ger nästa steg ut i organisationen när vi tittar på organisatoriska resultat. Omnämnanden, allt, det ger ett positivt genomblås i organisationen. Så det är utifrån alla tre nivåerna så är utvecklande ledarskap som jag tror kan ge störst nytta. Ja. Mm. Vad tänker du, Aj? Jag skulle vilja vara lite kaxig och säga att alla ledare behöver utvecklande ledarskap, den kursen tror jag. För den som var inne på återigen, alltså den ger så otroligt mycket av egen självinsikt. Och även om du som ledare vill skapa de bästa förutsättningarna för din organisation, dina medarbetare, även också de hårda målen såklart, och leverans mot så är det här en kurs och en utveckling som du både kan använda i organisationen, men som du var inne på i det gäller det här föräldraskapet också. Den är applicerbar på så många olika ställen. Så att det ger resultat helt enkelt. Alltså det är... mm. Mm. Ja. Och jag tänker att jag vill koppla ihop det med våran vision, mission. Mm. Att vi gör skillnad på djupet. Mm. Och det tycker jag att det utvecklande ledarskapet gör. När jag blir medveten kring mina egna beteendemönster, så är det bara jag själv som kan påverka det. Mm. Och när jag blir en bättre ledare, en mer, vad ska jag säga, en ledare som får med mig andra medarbetare
och kan skapa en bra miljö, kultur för mina medarbetare. Tillsammans så når vi längre. Och jag tänker också att är jag nöjd med mig själv och mina medarbetare är nöjda med sig själva, så blir det en förändring också i kulturen, att den blir mer tillåtande. För vi har tillit, vi har förtroende sinsemellan. Så jag vill tacka er så hemskt mycket för att ni kom hit till studion idag. Tack. Tack så mycket. Tack så mycket ni som tittar. Mm.